Idag ska jag prata om några vinklar och begrepp som har med just vinklar att göra. Om vi börjar med att rita vad en vinkel är, så har vi två strålar som går ihop och tillsammans bildar en vinkel. Ja. Där vi har vinkeln här, eller vinkelspetsen. Och vi har de två vinkelbenen. Och själva vinkeln alfa här. Vanliga beteckningar för vinklar är ju A, B, U, V, X, Y, alfa och så vidare. Så att alla de bokstäverna är vanliga att använda. Om vi då gör en liten triangel. Och så kallar vi hörnen för A, B och C. Om vi då vill prata om den här vinkeln, kallar den för X nu, så kan vi säga vinkeln X. Eller vi kan säga vinkeln C, i hörnet C. Eller vinkeln A, C, B. A, C, B. Eller vinkeln B, C, A. B, C, A. Det är några olika sätt att beteckna just den här vinkeln. Anledningen till att man använder det här är för att ibland har vi faktiskt en till vinkel här. Vilken av dem skulle då vara C? Ja, då är det viktigt att tala om vilka hörn utgår ifrån för att bilda vinkeln. Sen har vi några olika typer av vinklar. Vi har den spetsiga vinkeln. Den är mellan 0. Oj, måste ju kalla det för något. Mellan 0 och 90 grader. Alltså mindre än 90. Sen har vi såklart den räta. Oftast betecknat med en fyrkant i hörnet. Den är ju alltid 90 grader. Och så har vi den trubbiga vinkeln. Oj, ingen stift. Trubbiga vinkeln. Som är mellan 90 grader och 180 grader. Den kallas trubbig. Alltså, den är ju större än den räta, men mindre än den raka vinkeln som kommer nu. Den räta linjen egentligen. Rak vinkel eller rät linje. Och den är ju 180 grader. Då har vi de olika namnen för olika vinklar. Sen kan vi också ha vinklar som har relationer till varann. De har också lite olika namn. Om vi börjar med att vi har en rak linje. Och så har vi dragit en linje på den så. Då bildar du en vinkel här. Och en vinkel här. Vinklarna U och V. U och V är tillsammans 180 grader eftersom det är tillsammans en rak vinkel och de kallas sidovinklar. Om vi ritar ett kors så här, så har vi ju vinkeln A. Och vinkeln B där. Då är det nämligen så att A
är lika med B. A och B är lika stora och de kallas vertikalvinklar. Och givetvis, om vi ritar en vinkel här och där, kallar de U och V, så är de också lika stora, för de är också vertikalvinklar. Om vi drar två stycken parallella linjer. Det är viktigt att de är just parallella. Så kan vi dra en rak linje som korsar dem. Då har vi en vinkel här och en vinkel där. Vi kallar dem för A och B. A och B är lika stora och de kallas för likbelägna vinklar. Sen har vi också en vinkel C här. Och då säger man så här att B och C, de är lika stora, de kallas för alternatvinklar. Alltså, de befinner sig i relation till samma linjer, men på olika sidor. C:s likbelägna vinkel hade ju varit här. C och D. Men C och B är vad som kallas alternatvinklar och de är också lika stora. Sen har vi då, om vi har en vanlig vinkel och delar den på mitten, så får vi vad som kallas en bisektris. Den delar en vinkel mitt i. Och så repetition av några vinkelsummor i en triangel. Har vi 180 grader i en fyrhörning. Så har vi 360 grader. Och ett helt varv är också 360 grader. Så, då har vi några begrepp med oss för att kunna jobba med geometri och bevisföring.